gång kommer det bli mycket värre än så här. Nu håller de där rodomkrypen sig lugna en stund. Vi åker tillbaka till basen. Jag kommer tillbaka, din ryttare, och jag tänker fortsätta komma tillbaka tills jag trampat ner er under jordytan. Då sa vi slog dem, den här gången. Ja, men det kostar mycket, Questar. Det kommer att ta veckor att reparera skadorna. Även i segerns stund är förlusterna stora, Serena. Sir, Krolos har övertaget. Om han fortsätter att se till att vi måste ligga på försvar, kommer han slutligen att bli stark nog för att slå ut vårt försvar och lägga beslag på stegkristallen. Jag förstår, Icon. Därför måste vi hoppas att Astra och hans kommandosoldater lyckas med sitt uppdrag. Och vem har gjort det här då? Astra, du behöver inte mig för att leta reda på den där pjäsen. Det här spår kan du följa med binder för ögonen, mulen. Du spårar inte åt oss, Kameleon. Du trampade klaveret. Det där är ett brontosaurusavtryck. Wow, menar du det? Det är precis som Youngstar beskrev det. Man skulle kunna säga att det är en stor dinosaurie vi letar efter. Jo, men allvarligt, Astra. Jag kunde följa det här spåret från luften. Vad håller jag på att göra i djungeln? Jag borde få glida genom luften. Jo, därför att vi får inte riskera att Rulons får syn på oss. Questar har klassat det här som ett topphemligt uppdrag. Okej, då ger vi oss iväg då. Och det är tur att det är så viktigt. För annars skulle jag aldrig vara här. Om jag säger så här då. Om Rulon-soldaterna får tag på Brontosaurus före oss, kan deras styrkor få ett allvarligt övertag över våra styrkor. En hundratals Brontosaurus som har på sig en av Rulons järnlådor. Snacka om tunga grejer. Klara för ert godkännande, sir. Det var snabbt gjort här då. Då kollar vi upp dem på skärmen. Vi har flera möjligheter att armera Brontosaurus, sir. Bra gjort. Mycket effektivt. Bra gjort, Herod. Ett vetenskapligt genombrott. Med Brontosaurus i våra trupper har vi ökat vår taktiska flexibilitet i strid. Ha! Icon, du kan uttrycka det med stora ord. Det enda jag förstår är att med vapen på den där kan man sopa mattan med en massa rolon. Kanske kan du få Krolos att överväga om inte han borde byta yrke. Terrat, du har lyckats över förväntan. Planerna är superbra. Kamrater, jag ber er nu. Kom inte och ta ut någon seger i förskott. Vi har bara hittat stora spår från varelsen. Kom ihåg det. Ingen av oss har någonsin sett den stora Brontosaurusen. Det är sant, morfar. Kanske vi borde vänta med vapenkonstruktionen tills vi fångat honom. Inte alls. Jag vill att det börjar omedelbart. Jag vill vara beredd att börja jobba med honom när han kommer. Hela vår överlevnad kan stå och falla med det här. Fyll vattenflaskorna här. Jag får göra alla tråkiga jobb. Jag är naturalisten, experten på vildmarksliv. Och vad får jag göra? Fylla vattenflaskor hela dagen. Vända in ni? Astra, kommandosoldater, det är bäst att ni kommer till floden. Jag har hittat Brontosaurusen. Varelsen är otroligt stor. Ja, det där är vad jag kallar för stor. Om jag inte såg det så skulle jag inte tro det. Vad tusan är det där? Skynda er! Skynda er, era idioter! Om ni inte fångar den där besten kommer ni få med Krolos att göra! Myrmän!
så de är också ute och jagar honom. Jag har lite fyrverkeri som jag skulle vilja visa de där Rolands. Du måste vänta till rätt tidpunkt, Baba. Vi kommer behöva eldunderstöd. Det mobila bassystemet för steget kommer att passa fint i Brontosaurus kommandocenter. Questar, hemligheten har läckt ut. Rolands är också ute efter Brontosaurus. Vi ska göra vad vi kan, men vi behöver förstärkningar. Astra, se till att Brontosaurus inte faller i händerna på fienden. Förstärkningar är på väg. Förbered strid. Dinosaurier och endast dinosaurier till omedelbart anfall. Ni har ingen tid att förlora. Och vi kommer med dig också, Questar. Tack, men jag vill att ni stannar här och fullbordar projektet. Det ser ut som om vi kommer att behöva det. Se till att ni får på dem järnlådan! De trodde tydligen inte han skulle vara så stark. Jag tror att han tycker lika illa om Roland som vi gör. Era kameran är en kompetenta idioter. Däråt! Överhuvud! Hållklaffen! Förbered bedövningsharpunen. Vi ska få Brontosaurus att sova en stund. Men Hammerhead, den bedövningssprutan kan döda honom. Och vad tror du Krolos kommer att göra med oss om vi kommer tillbaka utan Brontosaurusen? Då är det mycket bättre att riskera den där jättedinosaurens liv. Vad tror du om att hoppa på dem med några småbomber? Toppen, Brontosaurus har jämnat ut oddsen. Vi ska visa vår tacksamhet. Sikta bara ordentligt. Bedövningsharpunen, sir. Eld! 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 Det är mitt cue. Vi är dina vänner, grabben. Vi ska hjälpa dig komma undan. Var beredd och sticka på mitt tecken. Asta, kom hit. Vi ger dig en understöd. Efter dem! Vi får inte komma tillbaka till Dreadlock utan Brontosaurusen! Telepatisk överföring indikerar att vi borde stötta ihop med kommandosoldaterna. Questar, vi kan se den! Där borta! Ja, ni har den rakt framför er. Bra gjort båda två, vi följer efter på marken. Hallå, Questar! Astra, är du okej? Ha! Har aldrig mått bättre! Och dessutom tog vi med in Brontosaurus. Mycket bra gjort. Han är helt magnifik. Det är Rulon-soldaterna som kommer bakom oss. Det råkar ju inte ingå i vårt uppdrag, men... Kan du och kommandosoldaterna göra något nu här för att försena Rulons? Inga problem, Questar. Bakhåll ligger oss varmt om hjärtat. Kommandosoldater! Följ mig! Fortare, era idioter! Vi får absolut inte tappa bort den där Brontosaurusen! Astra, Rolons är på väg åt ert håll. Tack, Chameleon. Vi har en jätteöverraskning åt dem. Okej då, Baba. Är du beredd att röra till det för dem? Jag behöver bara några sekunder till. Det är en dino-ryttarfälla! Tillbaka, Luba! Flöta på dig, din idiot! Det är kommandosoldaterna. Jag lovar att de lagt fällor på ett enda centimeter mellan oss och Brontosaurusen. Vad ska vi göra?
Om jag känner Questar kommer han ta den svåraste vägen tillbaka till lägret. Och det kommer vi också att göra. Kom igen nu, genom skogen och sätt lite fart nu. Det var som tusan. Ser ut som Rolons är på väg rakt mot Questar. Hur tror du att de visste att de skulle gå genom skogen? Det måste vara ren tur. Questar, jag kan inte ge er mer tid. De är på väg mot er. Tack, Astra. Från och med nu så är det vi som tar hand om det. Vad tror du, Questar? Vi kan ju inte bara springa ifrån Rolons, och vi vågar inte riskera att slåss. De kommer bara att skjuta på Brontosaurusen. Så vi måste gömma oss. Gömma oss? Ja, men han då? Lita på mig. De är inte här och har förmodligen aldrig varit här heller. Vad är det frågan om? Åt vilket håll stack de då? Det finns ingenting här, Hammerhead. Vad menar du med det? Hur kan du tappa bort den största dinosaurien på hela jorden? Mitt ute i en platt öken! Ja, men det är möjligt att dinoryttarna aldrig varit här. Du kanske valde att gå åt fel håll? Det är nästan mörkt. Vi kommer aldrig att hitta dinoryttarna nu, så vi kan lika gärna återvända till Dreadlock. För då kan jag informera Krulos att det är ditt fel att vi tappat bort Brontosaurusen mot Dreadlock! De sticker. Okej, då sticker vi tillbaka till lägret. Skynda er! Du hörde vad chefen sa. Kom igen nu, grabben. Dags att åka hem. Wow, Rolons kom lite för nära den här gången. Men inte nära nog i alla fall. Alltihop var Skates fel, store Kronos. Han tappar bort Brontosaurusen. Ja, men det var ju bara inte där. Håll tyst nu. Ni vet hur jag hatar att höra detaljer om misslyckanden. Nu måste vi anfalla dinoryttarna och fånga Brontosaurusen innan de hinner utrustade för krig gör trupperna beredda. Som ni älskar, store Kronos. Och vi kommer att sätta igång min specialoperation. Operationen som kommer att innebära den avgörande domen för dinoryttarna och Queststar. Boy, det där är vad jag kallar ha god aptit. Ja, och jag kalkylerar med att Brontosaurusen kommer att kräva 967 kilo föda varje dag. Det kommer att kräva rätt mycket av oss alla. Jag förmodar att du talar om kommandocentret för vår store vän här. Kom, ni får se. Den verkar nästan vara klar. Och jag måste fortfarande göra några finputsningar på den. Hoppa upp så ska jag visa hur den fungerar. Imponerande! Det där är inte ens hälften. Det här kommer bli vårt hem när vi är hemifrån. Ett mobilt kommandocenter. Allt vi behöver finns framför ögonen på oss. Toppmodern radar, datakonsoler, vapenstationer. Var det inga svårigheter att få tag på materialet? Nej då, vi bärgar fortfarande plastskyddade plåtar från det förra skeppet. Det kommer ta 70 miljoner år på jorden för att få fram sådana plåtar. Jo, just det. Du måste kolla på det här. Det här är ett projekt som står mig mycket nära. Ett experimentellt partikelstrålevapen. Så fort jag kommer på hur den stora generatorn fungerar borde den hålla Krulos på hälsosamt avstånd. Vad tycker du? Jag tycker du gjort ett utmärkt arbete, Terrot. Utmärkt. Men det här är hur som helst vad det hela handlar om. Stegkristallen. Äntligen så har vi ett rörligt försvarssystem för steget. Du förstår att det här kommer att ge din och ryttarna en hel ny strategi. Questar! Questar! Nödsituation! Vi håller på att bli anfallna. Och det är ordentligt också! Herrot, du och dina mannar stannar här och fortsätter arbetet. Så uppehåller vi Rolon så länge vi kan. Hur är läget? Inte så bra, Questar! Hur ser det ut här uppifrån? Inte så mycket bättre. Ryttare! Mina
era krigare är redan många fler än era soldater. Min järnlådarmé blir större för varje dag. Och brontosaurusen kommer snart att vara min. Gör så gott du kan, Gunner. Jag ska försöka, Questar. Och jag ska försöka allt jag orkar. Lugn, gubben. Allt kommer att bli okej. Jag försöker lugna honom, men han känner igen Rolons. Och han vill hämnas på dem. Jaha, och han kommer att få sin chans. Kom, nu hoppar vi ombord. Men vi är ju inte klara ännu. Terrot, det är nu eller aldrig. Jag förstår. Är du beredd? Jag är beredd. Det kommer ta mig minst 10 minuter till. Fortsätt jobba. Det kommer ta några minuter innan vi kommer på hur det fungerar. Vad är det där för något? Wow! Jag kan inte avsluta jobbet om ni ska hålla på och gå igenom kontrollerna. Förlåt, en liten missuppfattning. Vår store vän är angelägen om att få visa styrkan. Bäst att du tar ett snack med honom. Ta det lugnt nu, grabben. Om du tar hand om transporten så tar vi hand om Rolons. Kolla! Att den är stor, men när det gäller stridsstyrkan kan ingenting slå ut min Taurosaurus Rex. Rolons, avfyra alla vapen ni har! Det fungerar. Än så länge absorberar skyddssköldarna i uppfunnit laserenergin. Vi har ingen aning om hur mycket den kommer att tåla. Hur är det med huvudkanonen då? Ja, tyvärr fungerar inte kanonen ännu, men vänta nu. Vi måste komma på något fort nu. Om jag återanvänder energin som skölden absorberar och kör den genom steget, får vi en möjlig kraftkälla till huvudkanonen. Men det har aldrig testats. Jag kan inte riskera att förstöra steget. Jag lovar, det kommer att fungera, Questar. Allt jag behöver göra är att slå om brytaren. Avslås. Jag kallar tillbaka trupperna och beordrar eldupphör. Åtminstone för ögonblicket. De kommer inte klara sig mycket längre. Jag vet när fienden använt sitt bästa krut och det är då jag anfaller för att döda dem. Jag måste göra det. Questar har förrått oss allihopa! Questar har förrått dem? Och vad ska det betyda för något? Jag tror det betyder att Krolos tappat bort 12 000 hjärnceller. Men det verkar inte som om ni behövde vår hjälp trots allt. Wow, vad säger ni om det? Jag undrar om vi någonsin kommer få ut så mycket kanonen någon mera gång. Snacka, den sköt dem i sank! Terrot, du hade tur att steget inte blev skadat. Det var en enorm risk du tog med det. Jag gjorde ju bara vad som jag trodde var rätt. Men du gjorde ju fel! Du gick emot en direkt order! Så du gav inte order om att kanonen skulle användas? Questar, kanonen var det enda som gjorde att vi vann slaget. Ja. Jag har aldrig sett dig på det här sättet förut, så vad är det om? Det här kanske förklarar saken. Vi tog och körde en stridsrapport på datorn och den tryckte ut de här hemliga dokumenten. Det är en kopia av radiokommunikationer som gäller alla våra stridsplaner, strategier och tider för anfall. Så? Det är från Questars dator och mottagare är Krolos. Vad sa du för något, Icon? De här stridsrapporterna från datorbanken visar på kommunikation mellan dig och Krolos. Är det verkligen sant, Questar?
Jag tror inte att det är sant. Det måste vara ett misstag. Det skulle förklara varför Questor inte utnyttjade den nya partikelstrålen mot Krulos. Dino-ryttare, oroa dig inte. Vi kan vidta åtgärder för att klara ut det här så att vår misstänksamhet är obefogad. Morfar, vadå? Vad menar du? Rättegång genom tankeöverföring. Va? Nu samlar vi dino-ryttarna. Så kommer Questor öppna sitt hjärta för oss alla. Och vi kommer snart vara överbevisade att vår ledare, Questor, inte är någon förrädare. Jag förstod att problemet skulle gå att lösa. Jag är ledsen, men jag kan inte underkasta mig ett förhör av er. Questor, om du vägrar förhöras av oss kommer du att förlora befälet över oss. Ledsen, tyvärr.